addition av bråk. Här har vi två stycken bråk. En halv och en tredjedel, och de ska adderas. Bilderna under här bråken, de visar två chokladkakor till exempel, där den vänstra då är halva chokladkakan, kan vi säga mörk choklad, och den högra har vi en tredjedel som är mörk choklad. Och nu ska det här adderas. För att vi ska få addera två bråk så behöver vi se till att nämnarna är lika stora. Och nämnarna, det är ju de här två talen. Det vi behöver göra då är att vi förlänger nämnarna så att de blir samma tal. Ett smidigt sätt att göra det är att förlänga den ena nämnaren med den andra. Det vill säga tvåan förlängs med 3. Och trean förlängs med 2. Det medför att vi i båda bråken nu istället får sjättedelar. Och i chokladkakorna inträffar följande, att det ser ut så här. Båda är nu delade i 6 bitar. Och vi ser att i den vänstra så har vi 3 stycken mörka bitar, och i den högra har vi 2 stycken. När man förlänger ett bråksnämnare så måste man även förlänga täljaren för att inte förändra bråkets värde. Så vi multiplicerar med samma tal, och då ser vi att 1 gånger 3 är 3 och 1 gånger 2 är 2. Och nu har vi samma nämnare, så nu kan vi slå upp de här två bråken, och 3 sjättedelar plus 2 sjättedelar blir ju 5 sjättedelar. Subtraktion av bråk fungerar väldigt likt addition. Det bygger också på att nämnarna här förlängs på något sätt så att de blir likadana. Och i det här fallet så är det väldigt bra att kunna gångertabellerna och vara säker på dem för att kunna lista ut smidigaste möjliga nämnaren. Det går att göra likadant som vi gjorde i det förra exemplet, det vill säga att multiplicera den här nämnaren med den andra, 4 gånger 6 och 6 gånger 4, vilket kommer ge oss en gemensam nämnare på 24. I just den här uppgiften så går det även att få en mindre nämnare direkt, vilket gör att man slipper förkorta så mycket när talet är uträknat. Därför kan vi göra så här istället, att vi förlänger våran 4 med 3 och 6:an med 2, vilket kommer göra att vi får nämnaren 12 i båda bråken. Eftersom vi förlängde med 3 här så måste vi göra det där också, och en 2 där. Det här ger oss via multiplikation då 2 gånger 3, 6. 1 gånger 2, 2. Här blir då skillnaden mellan addition och subtraktion, att nu räknar vi naturligtvis 6 tolftedelar minus 2 tolftedelar, vilket ger oss 4 tolftedelar. 4 och 12 är tal som går att förkorta. Vi kan dividera med 4 och få fram ett bråk som säger en tredjedel. Nu ska vi lösa bråket en gång till, men förlänga på samma sätt som vi gjorde med additionsbråken. Vi förlänger med det andra bråkets nämnare. 6 här, 4 där. Likadant i täljarna. Och får då fram istället för tolftedelar 24:delar. 2 gånger 6 är 12. 1 gånger 4 är 4. Subtraktionen ger oss en differens på 8
24 delar. Och vi förkortar på samma sätt. Vi förkortar med 8, passar bättre. Så. Och svaret blir naturligtvis samma som i exemplet ovanför här, eftersom vi hade samma utgångsbråk. En tredjedel.